Hallå! Hallå! Välkomna tillbaka till avsnitt av en riktig jävla slagerpodd! Avsnitt 4! Med mig Rebecka. Och Isak. Och nu kör vi! Ja, vi ska summera deltävling 2 som var i lördags. Och spontan kommentar på deltävling 2. Jag och Rebecka har inte tittat tillsammans nu. Nej, så jag vet inte alls vad Isak tittade. Jag satt med 2 goda vänner och tittade. Och jag är så jävla förbannad. Det är alltid en deltävling. Det är nästan alltid deltävling 2 också. När jag hittar en låt som är precious gold. Liksom jag bara 10 out of 10, vidare, nästa, ingen fråga. Och så åker den ut. Den åker ut. Och vad går vidare? Samir och Victor, jag blir så... Det här är underbart. Det här vet inte jag någonting om. Det här är... Åh, true feelings. Jag har... Du har en favorit som åkte ut alltså. Jag hade en klar... Alltså jag satt och funderade, det här kan bli en 11 eller en 12. När vi gick på en. Det var fantastiskt tyckte jag. Jag blev berörd av det. In the heart. Ja. Wow. Och vad heter det? Är det stick och pärlar som... Darmasen. Nej. Ja, men, förlåt, vi går händelserna i förväg. Först ska vi prata programledarna här. Ja. Öppningsnumret var ju fantastiskt. Det var faktiskt jävligt snyggt. Jag blev, jag undrar, jag har inte sett några skriverier om att det har varit så här klagomål. För jag tänkte bara, oh, wow, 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 striptease, yes, go. Det enda jag såg som var klagomål var ju när han skulle berätta vad som hade gått vidare till chansen. Och han blev näck nästan, bara kallingar. Men det var ju... Du liksom bara, ska alltså, barn se sånt här? Och man striptease bara, funkar bra också när han häller vatten av sig. Men inte att de kopierar Lex Lindfors. Nej. Och visa sig bara kallingar, det är ju fan dödsstraff på sånt. Det var ju menat att det var skämt. Nej, men överlag, David Lindgren gjorde ganska starkt ifrån sig. Jag tycker om David, jag tycker han både är proffsig, jag tycker han är charmig. Inget skämt är väl, wow, nej, jättekul. Men det är, det är väldigt bra, han är stabil. Men han tar inte över. Fab Freddy dock. Ja, men nu fattar, nu var han inte knappt med alls. Nej, och han är med, det, han är med så bara, man förstår inte vad som händer. Nej. Det är det bästa var väl när han pratade med Mark Levengård, men det var ju för att det var Mark Levengård och inte så mycket för att det var Fab Freddy, så... Nej, men hans funktion fortfarande, vad gör och han? Men överlag så programledandet var bättre än förra veckan och... Petra Marklund vill jag den bara... Här, alltså de här variationerna de gör! Wow! Vad är det var så bra! Men det var så jävla snyggt, alltså girl power! För liksom, den låten Tuff brud i lyxförpackning, den är lite häftig och sånt, men den är gammal. Men hon gjorde den modern, det var så coolt. Coolt nummer, det var verkligen en tuff brud. Ja, riktigt tuff. Och väldigt mycket så här tuff brud, men inte för det. Det enda som var kanske lite löjligt var det här mellansaken, filmen, när de hade lagt in ett Y. Vart var det i? Förutom GV. GV var fantastiskt. Han såg ut att ha sålt sin själ till djävulen och precis insatt det. Ja, faktiskt. Det var kul för jag såg det här. Jag såg inte det här läget. Jag såg det 12 i natt ungefär. Och då var jag väldigt trött. Så jag tyckte den där mellanscenen var jätterolig. Men mest för att jag var väldigt trött och bara låg där. Och bara, det är lite full. Alltså den var kul i början och den var så lång då. Men det är bra deltävling i så. Ja, jag och tyckte... Och hyfsat med låtar. Ja, det tycker jag faktiskt. Inte wow, förutom en. Jag har två som jag tyckte var riktigt jävla bra. Mm. Men en som var... som åkte ut. Vi börjar med bidrag 1. Vi börjar med bidrag. Som kanske inte var wow-faktor. Nej, men alltså Samir och Victor. Det var deras bästa låt hittills. Men den var inte bra. Nej, men snälla någon, nej. Nej. Jag menar alltså, titta här. De andra åren, nu... Vad heter det? Har de bara stått och skrikit på scen? Nu kunde de ju nu har de kommit närmare till sång, även om det inte är särskilt mycket sång. Men de hade ett nummer, de hade en låt, men det var inte bra. Jag tyckte inte alls om den. Jag tror att du förstorar vad jag sa nu. Den här ligger väldigt lågt för mig. Jag tyckte inte om den. Nej, de skulle inte vidare till final. De skulle inte till andra till chansen. Nej, jag hoppades att det skulle vara i år. Ja! Och så går de till final istället. Och jag sa det till dig att det kommer inte hända. Det kommer inte hända. Jag hoppades. Nej, men du ska inte hoppas. Nej. Nej, men alltså, jag tycker att låten var tråkig. Jag tyckte att den gav mig inte någonting. För jag tycker ändå att bara Nakna Groupie har gett någon slags... Man blir lite glad i alla fall för att det är en trallvävlig låt. Men den här låten... Körflö!
Men det var det jag tyckte. Det var äntligen att de inte var överlydiga. Shuffla, okej, okay, wow. Mm. Men alltså, det blev ju dansbit och sånt. Så, nu var ju inte Shuffla jättecool heller. Åh, oh, kom igen Umeå, kom igen Göteborg. Ja. Kom igen allihop. Ja, nej, jag tyckte att det var bra. Det är studentlåten för ja. I år. Ja, ja, gud ja. Grattis studenten, nu har ni er låt. Samir och Viktor sponsrar. Mm. Nej, men nej, jag tycker det är skit. Jag tyckte det var rakt igenom skit. Mm. Och vad har du gett den här skit? Ett poäng. Jag har gett ett. Nu är det Ida redig, allting som vi sa. Jag begär en tyst minut av, jag vet inte, för att minnas den här fantastiska låt. Det här var låten du älskade. Den var så fantastisk. Den var så snygg. Hon var så cool. Hon var så lugn och så glad. Texten var... Okej, alltså jag kan se att man... Ja, det var väldigt lik Veronica Maggio och så. Mm. Men det var fortfarande en egen spin på det hela, tyckte jag. Den var så bra texten. Den började så fint och så refrängen. Mm. Mm. Jag tyckte också att den var jätteskön. Den var skön att lyssna på. Den var bra. Man blev glad. Jag tänkte mig liksom att åka i en... i en öppen bil på sommaren och bara lyssna på den här och bara så fan! Så den här skulle absolut ha gått vidare till minst andra chansen. Jag var absolut. Hos ett par vänner och tittade på Mello igår. Och när jag skulle gå hem, jag tog bussen och sen så gick jag från stan. Det är en halvtimmes gång. Mm. Jag lyssnade på den här typ 5-6 gånger. Den är så bra! Mm. Och den åker ut mot Samir och Viktor och allt annat skit. Nej, men förra veckan så röstade ni bra. Den här veckan röstade ni skit. Vi jobbar på det, Sverige. Mm. Vi gör det här tillsammans. Men ni får inte motarbeta oss på det här sättet. Så, vad är ditt betyg till Ida? 10 av 10. Wow. Kan höjas när, när vi hört alla låtar. Mm. Ja, min kan också höjas. Jag har inte så högt, har jag inte. Men den kan höjas. Jag måste lyssna på den lite mer. Mm. Men än så länge svarar den 7. Ja, och en tyst minut sen, Sverige. Till bidrag 3, Jonas Gardell, det finns en väg. Mm. Och jag, alltså jag älskar Jonas. Och det var jättemysigt. Och det var väldigt mycket Jonas över låten med körsångarna och det här trevan. Och det är alltid ett väldigt fint budskap. Men ja, det var ganska uppenbart att han skulle komma sist. Alltså ja. det var väldigt så här att okej, det här är jättefint, men det här går inte hem. Det var en väldigt mysig stund med Jonas Gardell. Mm. Han var väldigt äkta. Oh. Han hade ingen chans, han hade ingen plats emellan. Men han gjorde sitt bästa och jag respekterar dig. Du är så jävla mycket bättre än Samir och Viktor. Och han har inte bästa sång i rösten, men han har en känsla i sin röst. Han har det fina, vackra, men det är en sån här låt som jag kan lyssna på liksom, i min ensamhet och gråta. Men jag gav han en 6. Och jag gav han en 6. Bidrag 4. Margaret. In Macabana. Den var inte kanske fullt lika bra live som jag hade tänkt. Hoppats. Men alltså jag vill ha den här en varm sommardag. Gå ner på stranden. Ja. Beach party. Den här kan jag lyssna på. En varm sommardag kan jag verkligen. Den var liksom... Det var inte så party, utan det var mer smooth, liksom såhär, nu ska vi ha en bra dag, vi ska ha en bra... Ja, och hon är, förlåt, men hon är så snygg. Mm. Alltså jag får cravings, eller jag får säga. Och orange är visst färgen i år, och det är väldigt snyggt. Orange är typ min hatfärg. Jag ser ju det. Ja, men jag hatar orange, men alltså det är färgen i år, det är jävligt snyggt på alla utom på mig. Nej, men det är snyggt nummer, tycker jag också. Det påminner på något sätt om Renaida förra veckan. Det var veckans Renaida typ, fast lite smoothare. Jag kan hålla med om, alltså hon har den här coola stilen som Renaida har också, men det var ju helt olika låtar. Ja, okej, kanske. Men de hade liksom lite samma feeling. Ja, hade mycket orange i sig. Ja, en orange låt. Ja. Vad har du gett för betyg till Margaret? Jag gav henne faktiskt en hel 8. Wow! Wow! Jag gav en 6, men det kan höjas. Det kan höjas till en 7. Våra poäng är inte satta i sten. Vi säger poäng nu och sedan kommer vi ha ett extra program innan finalen där vi går igenom alla finalister och våra 10 för året, vilka två som höjs. Och då kan det ju faktiskt vara någon som åkt ut. Då går vi vidare till bidrag nummer 5.
Mm-hmm. Och vem var det? Det var Stick och Perlarna! Dalarna! Dalmasen! Dalmasen var inte så bra tyvärr. Jag blev ändå glad om hans nummer. 10 poäng för dialekt. Ja, alltså hörde ni vilken härlig god dialekt han hade? Jag liksom blir lite stolt. Det är fint. Nej, men han var ändå glad. Han hade alltså han var ändå glad att vara där. Han hade, ja, liksom... men låten var som en skokartong som har lämnats ute i regnet i en pöl. Den är smutsig, den är våt, den går inte att använda. Nej. Jag tyckte den var så tråkig. Nej, inte så pass. Den gick om igen. Den förtjänade inte att komma över Jonas Gardell. Nej, Jonas var bättre tycker jag också. Men jag har ändå gett en 4. Ja, det är där jag ligger också. Så kom inte riktigt ända fram, men bra kämpat, Sticko. Nummer 6. Mimmi Werner! Den alltså, är riktigt bra! Den var min favorit, absolut. Ja, men den kan jag förstå. Jag gillar den jättemycket. Jag hatar att den gick... Nej, jag är jätteglad att den gick vidare. Den är kvar. Du har din favorit kvar. Ja. Du har ingen rätt. Jag är så irriterad för att den inte gick till final. Ja. Den är kvar. Men skulle den vara kvar, hade hon också åkt. TVn hade flygit ut genom fönstret. Yes. Appen hade körts ner i toaletten. Ja. Christer Björk... Nu ska vi... Nej, han vill inga oss. Illegala mordhot här. Nej, vi är fredliga. Kom i bits. Han hade sin fransjacka som vi pratade om. Jag sa ju, inga fjädrar. Bara fransar. Men hon var så bra, hon sjöng bra, hon är också jävligt söt och snygg och underbar och fin. Mm. Så jävla snyggt nummer. Vad är det orange där också? Det är orange i år. Och alla som är orange är bra. Ja. Var Samir och Viktor orange? Nej. Var Leano orange? Nej. Det sägs men Ida Rede var blå. Du sa rosa på det. Förlåt, jag ska inte koppla till henne helt. Nej. Och de här trummorna fick mig att tänka på Emily the Forest 2000. Ja, men det var, och de, hon hade också orange. Det är någonting med det. Den är direkt i final från Andra chansen. Det finns inga annat. Nej, det får inte finnas någon annat. Det är, hur många är det som går vidare från Andra chansen? Det är fyra, ja. Då är det än så länge Mimmi, Margaret och Lenaida jag vill ha vidare. Det kan ändras, men just nu är det de tre som är viktiga. Ja. Och vad har du för betyg på Mimmi? Det här en till 10. Du, jag är generös. Jag måste bli generösare, känner jag. Det här var din favorit. Jag vet inte, men alltså, hon har gett en 10, hon har bara inte skrivit upp det. Nej, precis. Jag har skrivit upp 8, men kan bli 9, kan bli 10. Rebecka är väldigt snål. Ja, men jag är inte värst. Det finns värre människor i vårt hus. Han är jättesnål. Men jag är generös gentemot honom. Och jag är snål gentemot Isak. Det är olika det där. Isak är ingen. Och sedan har vi då Liam. Sista låten. Liam. Epilepsianfall direkt ut i början. Ja, alltså det var väl... Det är kul för honom, det är första gången rapplåt klarar sig bra. Det är kul. Oförtjänt. Väldigt oförtjänt, för du var fan inte bäst, sorry. Nej. Men fattar ni lite vad jag menar med den här lite döda blicken? Jag känner ingenting när jag ser på honom, jag känner ingenting. Händer ingenting här, utan det liksom är bara dött. Jag vann, wow. Ja, exakt, känner ni igen det där? Den det känns så jävla bra. Den där imitationen gjorde jag förra avsnittet. Nu gör han den för att han ser det jag ser. Ja, men Erik Saade såg jag inte. Nej, okej, jag såg inte heller Erik Saade eller Anton Ewald. Det tar jag bort. Alltså, numret, alltså, det var så skumt. Alltså, okej, om vi ska fokusera på låten och sången. Mm. Helt okej, men man har hört den tycker jag. Ja. Men numret, vad hände? Det var mörkt. I början blinkade allting, jag blev yr. Sedan blinkade saker under hela föreställningen och jag fick typ huvudvärk. Jag kommer knappt ihåg. Nej, men det var hypnos man bara... Ja, jag kanske blev hypnotiserad för jag kommer knappt ihåg. Så det tycker jag är ganska svagt ändå. Ifall man knappt kommer ihåg låten och man kommer liksom inte riktigt ihåg det. Nej, alltså det här återigen en sån som kommer på radio. Jag slår inte av. Jag byter inte av. Jag lyssnar på den.
Och sedan så spelas den ny låt. Och då har jag glömt den. Mm. Exakt så. En klassisk 5-poängare för mig. Mitten. Mm. Det finns inte. Jag är 4. För att det är lite sämre än bara att det inte finnas. Det var ju precis så som jag trodde att det skulle gå. Ja. Att de två gick till final och Mimmi och Margaret till Samir och Viktor gick till final och Liam och... Ja, precis. De gick till final och Mimmi och Margaret gick till andra chansen. Ja. Det som är intressant är att det bara är killar som har gått till final och bara tjejer som har gått till andra chansen. Mm. Det är lite så här intressant att se. Och det som är ännu mer intressant att se är att de bästa har gått till andra chansen. Om de inte har åkt ut. Är det något mer du vill säga om den här deltävlingen? Nej, jag tycker ändå att deltävlingen i sig har fått ett högre betyg än förra veckans. Ja, förra veckan gav vi en 5. Det fanns. Men nu tycker jag ändå att du är uppe på en 6-7. Ja, jag är 6. En 6, det går resultatet lite... drog ner. Ja, exakt. Sorry SVT. Men det var svenska folkets fel den här gången. Okej, ja. Vi ska inte skylla för låt, man får gilla vilken låt man vill. Men jag var inte de är ledsen. Ja, alltså lyft, alltså... Jag känner lite så här, ska vi inte ha bra låtar i final? Och nästa vecka så blir det ett... Deltävling 3! Ja! Och då kommer vi återigen synas på fredag. Jajamän, det gör vi! Och... Jag ska ha lugnat ner mig då. Ja, för då ska vi lyssna på nya låtar och släppa det gamla, Isak. Ut med det gamla, in med det nya. Och det var allt för idag. Ja, tack så mycket! Tack för att ni tittade! Och nu går vi!